avsnitt ska vi syssla lite grann med sanitetsinrättningar förr och nu. Vi måste, nostalgiker brukar ju alltid säga att det var bättre förr. Men det kan väl kanske diskuteras i vissa avseenden här. Bakom mig här så har jag då delar från en sovvagnsinredning. Jag vet inte hur gammal den är, men det är knappast av dagens datum i alla fall. Det är ju fruktansvärt gediget här, det är massivt trä. Det är ingen spånskivor och MDF-skivor här. Och beslag och vred är ju av metall, det är ingen plast som åldras här. Här har vi belysningen då inne i den här sovvagnen. En naken glödlampa. Och man kan ju fundera lite grann. Glödlamporna såg ju ofta ut så här på tågen. Ingen kåpa över, varför det? Det måste ju ha varit massor med glödlampor som har gått sönder genom att folk har sträckt ut händerna och så. Så det var knappast bättre förr. En rejäl spegel har vi här. Och så har vi då, nedanför spegeln har vi då en liten hylla. Med en karaff. Och det här är nog originalvatten skulle jag tro, för då har jag antagit en ljusbrun färg. Och gediget som sagt, man tar av proppen och för att inte den ska förkomma, då har man en speciell hållare för proppen där. En annan klassiker är ju muggarna som fanns ombord på tågen. De såg ut så här utav papp. Och de gick ju att vika ut så man kunde göra hattar utav dem till och med. Så här var det, var jättekul att leka när man var barn. Barnen hade inte så stora krav på nöjen på den tiden. Jag hade ju lite bekymmer hur jag skulle få tag i såna här muggar. Jag letade länge förgäves, men ibland har man tur. Vi hade en studiedag på jobbet nere på Paulusgården i Hedemora. Och de där studiedagarna kunde ju många gånger vara mördande tråkiga. Och det här var väl inga undantag. Men i en paus så gick jag på toaletten där nere. Och då hade de såna här pappmuggar inne på toan. Och jag gick ju genast iväg till husmor på stället och frågade var du fått tag i muggarna. Så jag fick adressen till leverantören. Så det var en av de mest lyckade studiedagarna i min lärarkarriär tycker jag. Nu ska vi ta och titta på de nedre delarna på den här möbeln. För det första fanns det då ett litet bord här. Man kunde fälla ut. Man kunde sitta här då på kvällen och slå upp vatten i den här karaffen då på bordet här. Och, ja. När man sen var dags att gå och lägga sig så kanske man ville tvätta sig lite grann. Då fällde man ut den här. Kom det ut ett tvättfat. Fanns det en kran att vrida ut på det här viset som tappade upp vatten. När man då hade tvättat sig med SJ-tvålen så häller man helt enkelt ut där. Ni ser det finns en pip här. Häller ut. Så har man av med det vattnet. Och så fäller man igen bordet. Och så gick man och la sig. Upptäckte man då att man hade druckit för mycket på kvällen. Ja, då var man ju tvungen att gå upp på natten kanske. Då fanns det utrustning här. I det här skåpet. Där fanns det en kärl. SJ står det på det. Så att man inte av misstag skulle då stoppa på sig på innefickan och ta av. Man går av. Mycket gediget det här också, inklätt med zinkplåt och grejer. Det är ju, pallar ju för en direktträff av en drönare det här faktiskt. Men apropå finesser. Då var det ju så här att när man tömde ut tvättvattnet ur det här fatet. Så rinner vattnet ner. Och så rinner det ut i den här flärpen här. Och sköljer ren nattkärlet. Ja. Och vad hände sen då med vattnet? Jo, vattnet, eller det urinblandade vattnet kanske man skulle säga. Det rinner ju rakt ner och ut på banvallen. Och då kommer vi in på det här med toaletterna på gamla tåg. Tyvärr har jag ingen gammal toalett här inne att visa. Men jag tror att många av er kommer ihåg hur det såg ut. Att allt försvann ut på banvallen helt enkelt. Det kanske är visst man förklarar till att det alltid var så gott om smultron efter banvallen hemma i Rosberga. Men det där var ju förstås ingenting man kan säga att det var bättre för. Nej, det där var ju en katastrof att det fick gå till på det viset. Och man undrar lite grann, hur länge fanns de här öppna toaletterna?
Jag har letat lite grann på nätet, men jag har inte kommit fram till något riktigt. Men jag hittade i alla fall en motion, en riksdagsmotion från 1977 av en centerpartist som heter Per Granstedt. Och han har då motionerat om att SJ måste upprätta en tidsplan för införande av slutna toasystem. Så då 1977 så kan man i alla fall utgå från att det fanns väldigt många sådana här öppna toaletter kvar.